Vad är språk? Ja. Upp nu. Ja, men jag har varit uppe i en vecka. En vecka? Har du varit uppe i en vecka? Vi måste dra, jag måste träffa mig fan farmor och grej. Spy här. Du spydde häromdagen, vet du? Nej, jo, det gjorde du visst det. Alla vet att du spydde. Alla på hela Facebook kommer veta att du spydde. Jag tyckte jag spydde, men spydde jag aldrig. Ja, men vad visar du då? Du spydde, visst det? Spydde en rasse. Gjorde du visst det? Nej. Jo. Kom upp och bevisa det då. Jag ska sitta och filma också. Jag kommer spy nu. Jo, men du kommer ju spy. Du har redan spytt. Nej. Kom upp då, vi ska ju dra. Ska jag sluta hålla på och filma? Jag vill dela. Alltså varför att vi ska ju dra? Ja, ja. Alltså du vågar ju inte vara själv här med Butcher. Nej, nej. Vill du inte spela risk? Nej. Sluta. Sluta. Harry. Jag fick handen. Ja, det är blommandet också. Weissblatt, vi ska ju dra. Din morsa hade ringt 508 gånger. Hon har inte heller gjort det. Det har jag morsa gjort. Hon ringde min mobil. För hon kan ditt nummer. Ja. Ja. Hon har ju fan ringt mig också förut. Inte idag. Men ja, det var inte i samma sammanhang. Nej. Det var pure lust liksom. Ja, hon ville något annat. Jag har ringt tröja varsam. Den har ju jag. Vi väntar ju på dig. Ja. Jag seriöst, Lucas. Ska du filma mig? Ja, om du går upp. Lucas, det var jobbigt, okej. Okay, så... Är det jobbigt när jag filmar dig? Ja. Fan vad jobbigt livet måste vara på honom nu. Ja. Du tar en sekund också. Kom igen, Varsjö. Vi måste ju fan dra nu. Jag vill säga alla viktigt, kom igen. Det är... Alltså, det är så jävla viktigt. Matchen börjar snart, Varsan. Vilken jävla match. Jag har glasvatten, Varsan. Nej. Du måste dricka, annars kommer du bli bagis. Nej, du måste svepa. Alltså, jag har jävla ont i magen, jag har hållit mig. Indiana Jones. Jakten på dig. Han har lagt sig igen. Hur länge är den? Men, sluta vara så elaka. Vad är fan det? Vad är det? Men. Nej. Ta lite. Du är jättetaskig. Jag väntar på honom. Jag blötis. Jag blötis på. Alltså blöt munnen. Men det är äckligt för den som gör det. Därför ska du göra det. Äckligt för mig. Majsen, kom nu. Det är lite vinas öron. De har på sig. Vad gör du? Plötsligt blev jag pigg. Alltså nyss var jag ändå ganska pigg. Njuter han. Han får sluddra. Sluddra så jävla mycket mer. Men skitsamma, ge fan det där, seriöst. Det är inte Oskar känd i fan till mig så jävla. Eller hur, Oskar? Det är lugnt om jag gör det, men inte du. Nej, men varsin kom nu. Nej. Jo. Du vill inte åka. Ja, men ska vi dra då? Kom igen, jag måste träffa farmor. Ja, men hon är ju pratat med. Mm, okay. Vill du gå med oss eller vill du gå själv? Gå själv. Jag kan gå själv. Ja. Han kan gå själv. Det känns helt fel, men det är ni som kan.